Och vi gör det också tillsammans med domaren som är Richard Schutz från Tyskland, som inte har dömt Sverige under VM-turneringen. Däremot har han haft hand om tjeckerna tre gånger och Tjeckien har då vunnit samtliga tre matcher. Henrik Zetterberg vinner matchens första tekning mot David Wiborny. Då har Sverige också inne Johan Fransén och Niklas Bäckström, VM-debutanten. På backsidan Ronny Sundin tillsammans med, som vanligt, Magnus Johansson. Bra svenskt försvarsspel är att man kommer ihop hela laget i mittzon. Och Tjeckien har inne då Wiborny-enheten tillsammans då med David. Det finns Martin Erad och Jan Klavac. Och där är det bästa de har Tjeckien under VM-turneringen. Ja, definitivt den absolut farligaste femman offensivt. Man producerar 12 av målen. Det är lika många som de övriga tre femmorna har gjort. Lite avvaktande. Vi kan förvänta oss kanske ett mer taktiskt spel jämfört med semifinalen. Ja, jag tror svenskarna är väldigt rädda för att få på de tjeckiska konstringarna. De spelar bara på det sättet. Kenny Jönsson in då för att spela back tillsammans med Kronvall som var magnifik i mötet med Kanada. Nylander, Jönsson, Samuelsson. Och Samuelsson tar in pucken över blå linje då Jönsson, Jörgen redan där och vi har matchens första offside. Ja, det har jag sett av Tjeckien så här långt i VM. Då måste man alltså möta dem med ett hårt arbetande lag. Man måste köra väldigt mycket skridskoåkning, bra passningsspel. Och absolut inte tappa några puckar i mittzonen. Nej, de försöker hela tiden dra ner tempot och sen blixtra slå framåt. Sverige behåller Nylander, Samuelsson, Jönsson inne. Tjeckerna då med Bullish. Tänker att och Stefan som har fått lite bättre ansvar. Och matchens första utvisning är en slashing. När Bullish klubbar blir avslagen och det är väl Niklas Kronvall som åker ut efter hiskligt tidiga 1-14. Ja, vi känner igen det mönstret från inledningen av VM-turneringen från Sveriges sida när man ofta får sig tidiga utvisningar. Här är Kronvall som då slår över klubban och den går i sönder. Då är det sagt att det ska bli utvisning och Sverige får en väldigt tuff start. Och Tjeckien har gjort 4 powerplay-mål på de 2 senaste matcherna. Ja, det är viktigt att Sverige får igång boxplayet här direkt i inledningen av finalen. Thomas Kabel är nummer 15, är nyckelspelare för Tjeckien i nummer 1 överläge. Skott också från en annan back som ofta har en bra skott, nämligen Mikhailik. Ja, fick Honken känna på pucken och Jonas Nordqvist går ut och städar undan returen. Sverige spelar med Holmberg, Timander som var strålande i det defensiva jobbet igår mot Kanada. Får hjälp då av Nordqvist som vanligt också Jörgen Jönsson. Ja, de jobbar mycket bra ihop. Båda två är spelintelligenta och läser spelet bra. Och snabbt till svenskt byte in med nytt friskt kapital. Zetterberg, Fransén in. Martin Erat är livsfarlig ute i den positionen han hade alldeles nyss. Mikhailek som tycker bättre om att skjuta där han står nu med nummer 4 på ryggen. Erat, Wiborny. Bra spel av Holmberg som trycker till med klubban precis när Erat fick passningen från Wiborny. Ja, viktigt att vi dödar tid när den här kedjan är inne från tjeckerna. Wiborny och Erat är otroligt bra att driva spelet. Jörgen Jönsson stannar inne på isen nu. In igen alltså med Jörgen Nordqvist finns där. Då kommer det lite bättre fart på skridskorna för tjeckerna. Linka. Jaroslav Linka. En av 8 världsmästare i det tjeckiska laget. Bullish. Bra spelat av Jörgen Jönsson. Mycket bra. Också viktigt att vi gör bra här sista 20 i den här och döda av den. Då får vi en bra start på matchen ändå. Magnus Johansson spelar på den utvisade Kronvalls plats bredvid Kenny Jönsson. Strax, alldeles strax är Kronvall in. Och Mange Johansson gör det där väldigt rutinerat. Han släpper ner pucken mot Milan Nilliska. Med en vall, Andreas Karlsson. Och Jesper Mattsson gör sitt första byte i VM-finalen i Riga. Ja, viktigt att de spelarna som inte fått så mycket istid här i inledningen tack vare utvisningen kommer in på isen och får känna på pucken och komma in i finalen. Karlsson får lite hjälp och kanske till slut av Mattsson. Bra gjort av Joel Lundqvist. Andreas Karlsson. Lundqvist in framför kassen som vanligt. In där framför Nilliska. Balanserar på målgårdslinjen och klarar sig undan en avblåsning.
Irgel, matchhjälten mot Ryssland i nypan hos Honken, och vi har fortfarande 0-0 efter 4-0-2. Men Börje Salming vet ju precis som Hamdanschik att Sverige också kvaddade Tjeckien i OS-semifinalen då vi sköt hål på Milan Nilitska som lämnade kassen efter 27 och 58 spelat när Jörgen Jönsson gjorde 5-1 på den tjeckiske målvakten. Michailek som bara har vuxit i takt med större förtroende i VM-turneringen. Errat. Backar Jörgen. Kenny Jönsson släpper klubban precis. Martin Erat har varit ett livsfarligt vapen för tjeckerna rakt genom hela VM-turneringen. Franzén, Bäckström och Zetterberg inne. Bra Bäckström. Bäckström var bra, han spelade till Kronvall. Och det är tur från Nilitska. Bäckström igen, titta hur han spelar ishockey denna 18-åring. Ja, härligt att se. Zetterberg och så går pucken in i det tjeckiska båset. Ja, det är kul att se Bäckström komma in här och nästan den första puckkontakten han hade, så vågar han lägga dem här lite avgörande och farliga passningarna, men det är det spelet han måste ha. Niklas Kronvall, och här har ni Mats Näslund som vill gratulera mamma, bara en sån sak, en kille som dessutom har vunnit VM själv 1991. Perfekt. Bullis är före Johansson, du kommer tänka att Stefan, Patrik Stefan in framför det svenska målet. Det gäller att Jonas Nordqvist håller koll på den store Stefan. Försöker komma loss in mot Holmqvist, får hjälp av Bullis som gör sig stor och svårjobbad. Tänker att. Ja, ändå bra försvarsspel av Sverige. Och det kommer bli en hel del kamp framför respektive mål, lita på det. Ja, definitivt. Och tjeckerna har en förmåga att växla tempo när de kommer in i anfallszon. Nordqvist, Joel Lundqvist. Sverige sätter ett byte samtidigt som Joel fördröjer det tjeckiska. Nylander. Oj, han hakas och det kommer att få för den första gången i matchen. Ett numerärt överläge, 3 kronor. Ja, skönt. Jag tycker vi behöver det för att växa in i matchen. Det känns lite grann som att det speglas av lite grann att vi hade en sen match igår kväll. Vi har varit lite sega och tjeckerna har varit lite rörliga, lite pigga och lite bättre passningsspel. Och det är Peter Hubacek som får utvisningen. Ja, eller får och får. Det är vi som får. Vi får spela 5-4 i alla fall. Jönsson förlorar en teckning. Sverige har haft i de två senaste matcherna lite svårare att vinna de avgörande teckningarna jämfört med tidigare mot lättare motstånd under turneringen. Sverige alltså inne spelar med Nylander, Jörgen Jönsson, Kenny Jönsson, Samuelsson och Joel Lundqvist. Lundqvist ska in framför Nilitska. Vad bra att ta in pucken, Kenny Jönsson. Nylander bygger det svenska powerplay-spelet. Samuelsson, skott uppifrån blå kommer. Och nu kommer Kenny Jönsson, kan trycka skottet precis utanför stolpen. Jörgen Jönsson, Kenny Jönsson, Nylander finns där borta. Joel Lundqvist ska bara in och ställa sig där framför. Det är hans stora uppgift i numerär överläge för 3 kronor. Kenny Jönsson kan hitta skottluckan. Nylander tappar lite kontroll på pucken, men blir bra med Nilitska. Och det är en jätteräddning av Nilitska på skottet av Samuelsson. Nästan hela målet var öppet. Jönsson, Samuelsson. Sverige får väldigt bra rörelse på de tjeckiska backarna. Men Linka jobbar ut pucken ut ur egen zon. Samuelsson, svensk byte. Samuelsson håller i, kan han få hjälp av Nylander. Nylander vinner sargduell mot Michailek av alla. Oj, vilka rappiga slag han får. Franzén kan inte hålla trycket kvar där nere. Sverige fullföljer sitt byte när det är bara halvminuten kvar av utvisningen på Hubacek. Ja, nu har Samuelsson varit inne ett tag. Det är bäst att han åker byte. Och Nilitska blockerar med 26 sekunder kvar i numerärt överläge för 3 kronor. Jag tycker Sverige får igång ett bra positionsspel i anfallszon. Och framförallt crosspasset över till Samuelsson där hela målet är öppet. Tyvärr får han inte riktigt träff. Hade han fått det vid första stolpen hade det varit mål. Men det är en väldigt typisk räddning också på något sätt för Nilitska. Ja, han är ju duktig att läsa spelet samtidigt som han ser lite flaxig och flängig ut ibland. Nilitska
som alltså blev utbytt i OS-semifinalen men som har varit VM-hjälte två gånger avgörande matcher mot Tre Kronor tidigare under sin karriär. Sundin, Magnus Johansson, rakt på Ballastik. Sundin krigar, får hjälp av Bäckström, Bäckström. Magnus Johansson in mot Niliska, håller i. Men pucken kommer fram och Bäckström lägger den rakt till Envall som kommer lite för snävt in mot pucken. Ja, vad synd. Han kunde nästan skjuta själv i det läget. Återigen fulltaligt Tjeckien. Vad tajta de är i mittzon, tjeckerna. De är med hem fem man hela tiden. Som vanligt. Det har varit ett taktiskt signum för Tjeckien genom åren. Det är blåst dessförinnan. Det är blåst dessförinnan för en handpassning. Så det är helt korrekt att inte ge Sverige målet. För det var blåst precis sekunden innan. Och det är 7:59-0-0. VM-final från Riga. 7:59 in i första perioden. Mållöst Sverige mot tjeckerna. Sverige med Kronvall och Jönsson som har fått mycket matchtid i öppningen. Ja, det ska han ha också. Mårtensson inne på isen. Jag tror det är första gången Tony Mårtensson kommer in och det efter 8 minuter. Joel Lundqvist och Jonas Nordqvist dessutom. Ja, bra Kenny. Han vågar hålla i pucken. Det skapar ett lugn i svenska laget. Kenny, då ställer tjeckerna upp. Och det blir en passning som går fram till Lundqvist. Lundqvist försöker läcka den till Jonas Nordqvist. Skapades ett bra läge när Kenny vågar hålla i och spela över. Sen studsar den på 2-3 spelare och Joel Lundqvist fick ett bra läge. Kändes som ett jätteläge för Joel att skjuta själv. Ja, tycker jag. Och så tappar Per Holmberg pucken till David Viborny. Viborny skjuter mot målet men honken är tät. Och David Viborny är matchvinnaren i det tjeckiska laget. Bra spelat. Kan Sverige komma åt att skjuta med Samuelsson? Samtidigt hade vi en situation med Nylander liggande i mittzonen. Ja, han fick en smäll av en tjeckisk spelare i uppspelsfasen. Men Nylander är upp igen och går ner i hörnet och tar loss pucken också. Nylander, lite missförstånd med Micke Samuelsson och Krajicek kommer ut i zonen. Nylander åker för att ta tidigt byte. Han åker först i ledet av Tre Kronor för att byta. Bäckström accelererar förbi Hubacek. Bra jobb att sätta. Titta vilken balans han har den här killen. Zetterberg alltid rullar loss med pucken. Men han är bevakad av 3 stycken tjeckiska spelare. Nu kommer de i 4-mot-3-läge. Nu går det undan. Nu kommer tjeckerna. Linka. Och Zetterberg som vanligt med i defensiven och styr undan pucken framför Ballastik. Man måste ligga nära tjeckerna i egen zon. Ballastik och Hubacek framför mål. Linka. Bäckström kan komma ut ur zonen. Nej. Ja, vi får inte peta och bli allt för graciösa, utan ska vi ut med pucken ska den ut rejält. Niklas Bäckström, Zetterberg tecknar att han vill ha pucken i djupet framför mål. Zetterberg, Bäckström jobbar tillsammans och då blåser domaren när pucken ligger helt fri. Efter 10-22 är det tekning. Ja, märklig avblåsning tycker jag. Tjecken tappar samtidigt hjälmen, men det är ju inga konsekvenser för det. Det ska inte blåsa på. Nej, det ska inte göra, utan det är tjecken som ska åka på yta helt enkelt. Niklas Bäckström, man kan gissa att hans pappa Anders är rätt stolt över grabbens insats här långt. Han har faktiskt spelat med hans pappa en gång i tiden i B-landslaget, Vikingarna. Aktiv under många år i Brynäs. Envall. Bra spelat av Envall till Kronvall! Och Nilitska gör en räddning när det är svårt för honom eftersom Jesper Mattsson står framför och skymmer när Kronvalls skott kommer. Ja, härligt Envall här, sin första VM-final. Våga gå in och ta i pucken och verkligen titta upp var han har spelarna. Och på något vis så känns det som att Kronvall alltid är ledig på blå på grund av att han är så duktig att röra sig. Niklas Kronvall som var med i VM All-Star Team förra året. Ja, det var han. Och han har stora chanser att komma med även i år.
Sverige med Karlsson. Envall Mattsson inne på isen och Honken är där bakom och agerar extra försvarare. Oerhört svårt att spela sig igenom den tjeckiska mittzonen. Viborny, Erat. Bra räddning av Honken på skottet från Chlavac. Kronvall ut för att möta Chlavac. Sverige vill inte lämna området framför Holmqvist. Erat. Och då blir det trångt där inne. Måste vara starka. Och Kronvall, och det är en utvisning, kommer att drabba Kenny Jönsson. Tjeckerna är nummer ett överläge alldeles strax i VM-finalen. Thomas Kabrle väntar in en extra utespelare för tjeckerna. Och Andreas Karlsson byter passningen, men tjeckerna kan fortsätta det numerära överläget. Linka. Och då kan det bli, då gör han det väldigt rutinerat, den tjeckiska spelaren lägger ner till pekning i den svenska zonen. När tjeckerna får tryck på oss i vår zon så är det väldigt viktigt att vi är noggranna med markeringsspelet. Här markerar Ronny Sundin på avstånd för att inte gå fast i en interferens. Han ser att hans tjeckiska spelare är nere bakom mållinjen. Där ska inte Ronny vara, utan han tar en väg framför, har bra kontroll. Vi har varsin spelare, ingen fara. Bra spel. Bra täckning. Ja, mycket bra. Nej, men det är precis exakt så det är. Tjeckerna är väldigt bra på att byta platser. Man får verkligen passa sig för att inte bli fast på någon annan spelare. Och det är tusentals svenskar här för att notera att Sverige har återigen ett numerärt underläge. Efter 11.40 så sitter Kenny Jönsson utvisad 2 minuter för en interferens. Sverige placerar och puckar upp på läktaren och då ska det vara ny teckning. Då ska den väl bli utflyttad eftersom det var en tjeckisk spelare som skickade upp den. Det var nämligen Martin Skåla. Ja, det stämmer. Ja, bra till Manda. Han försöker 2 gånger om och få ut pucken. Han gör det riktigt rejält, men tjeckerna är som iglar. De liksom bara trycker sig ner mot anfallszon. De är duktiga att täcka just vid blålinjen. Timander Holmberg i backar och Nordqvist Jönsson är boxplay-specialist. Det känns ju inte som någon stor sensation direkt. Det känns ganska tryggt. Det här är evighetsmaskiner i uppdrag att döda tid för motståndarna. Martin Skåla, Krajcek, Linka Plekanec. Nu bandrar han in, Skåla skjuter! Återigen en väldigt svår situation för Johan Holmqvist som löses bra. Ja, de vill gärna ta skott framifrån, alltså mitt i blå linjen, rakt på mot Honken. Där har de alltid 2 spelare parkerade framför. Nu kommer tjeckernas första kedja in för att spela numerärt överläge. Det betyder Ballastik, Viborny och Erat. Och dessutom hyperfarliga backar Michailek och Thomas Kabrle. Sverige med Fransén, Zetterberg, Sundin och Magnus Johansson. Mindre än minuten kvar i numerärt underläge för Tre Kronor och ramlar Fransén och det blir lite ytor att spela runt plocken på. Michailek, Kabrle, Kabrle lägger ner till Honken som plockar. Mycket bra spelare av de svenska backarna Magnus Johansson och Ronny Sundin. Så när han, skottet kommer håller de undan sina respektive forwards, vilket gör att Honken Honkvist får se pucken hela vägen och då tar han dem. Viktig tekning med 46 sekunder kvar av utvisningen på Kenny. Viborny mot Zetterberg. Han är otroligt stark på teckningarna, Viborny. Kabrle. Kabrle, skott Kabrle. Och den här gången är ett högt skott. Fransén, det är 3-2-läge eftersom både Magnus Johansson och Zetterberg finns med. Och så är det touch på Michailiks klubba. Och vi kommer att ha ett nedsläpp i den tjeckiska zonen istället. När tjeckerna stationerar, Håkan. Nu har vi Borgnys femma inne och precis som 2-0-målet på Finland. Titta här, så här står han ofta i 5-4 och smiter in. Vi måste vara vaksamma på det nu när det är 5-4. Kom igen grabbar, upp med garden. 13-13, Johan Fransén får åka ut och vila. Istället in med Tony Mårtensson som har varit exemplarisk i numerära underläge under den andra halvan av VM-turneringen. Holmberg är back tillsammans med Kronvall. Och Envall finns inne på isen dessutom. Viborny. Erat. Ballastik. Så blir det skottläge för Michailek, men han får ingen bra träff. Ja, trenden är densamma hela tiden. Man försöker gå in i zonen från tjeckisk sida. Man spelar med 3 spelare uppe till en så kallad paraplyuppställning med en back mitt på blå linjen och så vill man nå honom för att han sen ska skjuta och så checka på mål. Jag tycker vi har lite problem att sortera ut i boxen och få en spets på boxen. Och det måste vi bli bättre på.
Johan Holmqvist som var en hjälte i den oerhört dramatiska avslutningen i semifinalen mot Kanada. Nylander försöker boxa ut pucken och det får han också hjälp av Jörgen Jönsson. Men så var det så att Nylander inte riktigt gick schysst till. Nej, men han gick före med skridskon. Ja, men han visar prov på härlig inställning där. Han fick inte tag i pucken men också i ett vis och kastade han sig dit. En ny tekning mellan Linka och det är Stefan, det är Patrik Stefan och Nylander. Ja, det är tjecken som är lite för tidig in i, eller svensken och tjecken är för tidigt in, då blir det byte. Då ska istället Jönsson teka för Nylander. Bra teckning igen för tjeckerna. Jan Heida skjuter rakt på Jörgen Jönsson. Sverige fulltaligt och kan sticka på kontring. Men då kommer inte pucken fram till Kenny Jönsson från Nylander. Den fastnade på Krajicek. Timander. Och då knackar Nylander lite vid klubban i isen. Och då lämnar Timander bara snällt över pucken. Ja, han ska ha pucken i uppdragsbasen, Nylander. Nylander stänger vägen för Bullish. Hjälp av Samuelsson och Jönsson ger Kronvall. Åh, han iskallar ner Kronvall. Han spelar bakom ryggen på blå linjen. Och det är tur att den där pucken går hem. Annars hade det varit friläge framåt för Jan Bullish. Samuelsson håller undan. Här kommer Kronvall. Kronvall skjuter. Är på täckande tjeckiska klubbar och Milan Lindvicka blockerar. 14-27. Fortfarande mållös i finalen. Jag tycker Samuelsson har börjat finalen mycket bra. Han går in och tar initiativ, håller i pucken, snurrar runt och ställer verkligen tjeckerna i trångmål. Sen är Kronvall mycket rörlig. Och den här killen, han har till och med jag också spelat med. En av mina idoler när jag var liten, Börje Salmi. Hur gammal är du egentligen? Ja, det vill du inte veta, Åke. Kronvall gör den där lilla lätta rörelsen på blå linjen. Kronvall in mot målet och Jesper Mattsson skjuter. Och pucken går i mål. Ja, den är inne. Jesper Mattsson 14-36, 1-0 Sverige. Ha, vilken situation. Ja, det är Kronvall. Det är Kronvall som tar ett jättefint initiativ från blå linjen. Direkt efter tek, Andreas Karlsson får tillbaka den. Kronvall fintar sin check, går in med kraftfulla skär, bryter in i banan, skjuter ett skott. Returen går ut till Jesper Mattsson som inte får direkt någon träff och den går i en båge över Nilitska. Snacka om lobb. Ja. Och den går in precis genom krysset ner till stolproten. Ja, det känns som att pucken studsar vidare Sveriges väg i det här VM-turneringen. En underbar inledning, det där behöver vi. Och Niklas Kronvall har gjort den här typen av manövrar sedan han kom till VM från Detroit. Ja, det har han gjort. Han är ju fenomenal just från blå linjen och in mot anfallsmålet. Och det känns oerhört viktigt för Tre Kronor att få det första målet i VM-finalen. Ja, det är framförallt mot tjeckerna som är dokumenterat skickliga på att försvara sig. 8 matcher har det lag som har hamnat i underläge lyckats skruva på det och komma ut som vinnare. 3 gånger har tjecken lyckats med det under VM. Jesper Mattsson. Då är faktiskt Kenny Jönsson längst fram av alla svenskar och sätter press på det tjeckiska försvaret. Ingen vågar gå på. Mattsson hjälper till att hålla undan de tjeckiska spelarna. Titta på Kenny Jönsson. Han är längst fram och håller undan 2 stycken tjecker. Mattsson skjuter. Mål igen! 15-13, 2-0 Tre Kronor. Jesper Mattsson lossar kanonen. Det normala när man gör ett mål framåt är att man alltid byter. Här väljer Bengt-Åke Gustafsson att behålla sina spelare inne på isen. Och Kenny Jönsson har ett bra byte. Han till sist på Jesper Mattsson pucken. Gå in. Ladda har ett mycket bra skott. Och en ball är på han som det ser ut. Och knackar den ner i isen. Och Nilitska har ingen chans. Bra coaching också tycker jag att behålla de här killarna som är heta på isen. 2-0 för Sverige. 15-13. Och det är bara 37 sekunder mellan glädjevrålen från Bengt-Åke Gustafsson. Och Fredrik Engvall som gjorde de 2 första målen i turneringen för Tre Kronor i sin VM-debut har nu också gjort det senaste. Ja, han gjorde 2 mål i powerplay där mot Ukraina. Men det här smäller ju betydligt högre. Ja, den är mattelärare.
Jag har nu räknat ut att 2 plus 1 är 3. Och vilken otrolig start igen för Tre Kronor. Och nu är de jagade, tjeckerna. Tjeckerna väljer då att spela återigen byte faktiskt. Det är lite coachning och sätter man i första femman igen. Erat Vivorni och Glavac. En markering kanske från den tjeckiska coachen Alois Hamzic. Sundin vill ut ur egen zon. Ja, viktigt att man dödar tid mot den här femman. Det är det farligaste de har med överlägset. Det är viktigt att Zeta och Fransén gör ett mycket bra defensivt jobb. Michailek mot Bulic. Vivorni kvar inne på isen i ett tjeckiskt byte. Jag tänker att Bulic, och då sticker Vivorni för att byta. Holberg först, bra gjort av Holberg. Zetterberg. Touch i mittzonen, väldigt bra gjort av Tony Mårtensson. Då blir det ingen icing. Ja, bra jobb nu. Det är viktigt att den här kedjan sätter fart på skridskorna. Jag åker mycket och är obekväma på tjeckerna. Jag kommer tänka att man fått ett lyft i VM-turneringen sedan han flyttades från fjärde kedjan till andra femman. Åh, nej! Peder Jönsson lägger pucken till Tänkrat. Och det är en jätteräddning. Och undan med pucken av Kronvall. Och då sticker Joel Lundqvist. Och Lundqvist är först och skjuter på Nilitska. Nu händer det saker, åker du. Jösses du. Här är återigen bra. Nej, han åker offside och när han får puckkontroll. Mikael Nylander, 16.48, 2-0 Sverige i VM-finalen. Riga kallar, 3-12 kvar av första perioden i finalen mot tjeckerna. 2-0 och Tre Kronor har sotat rören. Ja, det har man verkligen gjort. Man har efter en ganska trög inledning kommit igång rejält. Nylander kvar inne på isen för att teka. Då har han också Jörgen Jönsson och Mikael Samuelsson tillsammans. Det har varit en succé sen de blev ihopsatta av Bengt-Åke Gustafsson. Sverige har dessutom Sundin Johansson inne som backar. Då blir det plötsligt en liten felräkning. Tappade Sverige markering folk och tjeckerna blev för ett ögonblick 3-2-läge. Se, Sverige vill gärna komma upp på de tjeckiska backarna och stressa dem. Men tjecken har börjat spela väldigt dåliga passningar nu efter det. Ja, men det blir ju ofta så när Sverige åker mycket skridskor och sätter dem i trångmål. Återigen en misslyckad passning, men det blir lite problem för Magnus Johansson. Och då måste Sverige räkna in Hubacek. Cabrele skott. Michalek. Cabrele, Sverige byter spelare. Väldigt disciplinerad, korta skift. Ja, jobbar du hårt så måste du byta också. Blir Magnus Johansson lite stillastående i mittzonen, blir han direkt ett lätt byte för jagande tjecker. Ja, han har varit inne länge och kommer lite grann på fel ställe. Timander. Och Holberg finns inne på bisen. Det gör också målskyttarna Mattsson och Emmevall. Ja, bra, starkt av Timander. Ta den tacklingen och få ut pucken. Det är 100 kilo. Ren svensk fura det. Och Norrlands furor, de är dessutom lite hårdare i virket. Kronvall är före Erat. Sverige hjälper varandra hela tiden. Avvaktande utvisning på en check. Ja, det är Erat som förmodligen kommer att åka på den här tacklingen, eller höga klubban kanske, som han åker på mot Kronvall, va? Han tar Erat, för det var den situationen när Kronvall försökte vända bort Erat. Så höll Erat tag i Kronvall och det får han nog nu zona för. Ja, han håller runt han. Han tar den för holding istället. Man kan ta både holding och högklubba. 2 minuter ut för Martin Erat, ett av 10 NHL-proffs i det tjeckiska landslaget. De här utvisningarna är ju givetvis en frukt av att Sverige drar upp tempo och åker med skridskor. Då kommer tjeckerna på efterkälken. Och då har Sverige inne för att spela numerärt överläge Sundin. Ja, då finns också Bäckström, Zetterberg, Johansson och Fransén inne. Sundin håller lätt undan för Vivorni. Titta på Ronny Sundin. Oj. Så där frispelar han också Johan Fransén. Zetterberg. Bäckström. Kan Sverige ställa upp och få lite lugn och ro i det överläge som lever nu med 50 sekunder kvar av perioden. Johansson, Zetterberg,
In med Fransén framför Nilitska. Skott Johansson. Och det blir retur när Fransén är obekväm för den tjeckiske bollvakten. Fina pass av Bäckström och Zetterberg. De håller pucken väldigt bra inom laget. Också en eloge till Bengt-Åke Gustafsson som vågar då matcha Bäckström i det här läget. 5-4 spel i en VM-final. Och han är VM-debutant, bara 18 år gammal. Milan Nilitska som inte tränade. För första gången i VM tränade inte den lätt ryggskadade tjeckiske målvakten på förmiddagsträningen upp till värmningen inför finalen. Svensk powerplay alltså. Med halvminuten kvar av första perioden. Sverige har då Micke Samuelsson inne. Kenny Jönsson, Jörgen Jönsson, Nylander och Joel Lundqvist. Nylander får försöka bygga. Kan vi få en svensk målchans när det är 15 sekunder kvar av perioden? Nylander. Samuelsson som har ett bra skott. Möjlighet att skjuta så går han ingen riktigt bra träff. Jönsson kan skjuta därifrån istället. Skjuter Nilitska, lämnar en retur som Joel Lundqvist är först på. Men det blåses för första perioden. En lite trög inledning av Sverige men jobbade sig in i matchen. I fukt med de två målen vi gjorde så har vi verkligen fått upp ångan. Är du nöjd? Ja, jag är nöjd. Och vi noterar att Martin Erath sitter utvisad ytterligare 41 sekunder. Vi kommer ihåg att tjeckerna har inte släppt in mål i boxplay sen första perioden mot Norge faktiskt av alla lag. Mårten Ask gjorde mål då. Sen har Kanada försökt, Ryssland har försökt, USA, Finland och även Sverige så här långt har misslyckats i numerära överlägen mot tjeckerna. Men dock 2-0 värmer och Sverige har alltså numerärt överläge med Nylander, Joel Lundqvist, Jönsson Jörgen. Och då ska också Micke Samuelsson finnas på isen förstås och vara pointman uppe på blå linjen med Kenny Jönsson. Ja, satsa på att få en rejäl chans nu i det här powerplayet. Samuelsson, som är den som har varit den mest frekventa skytten i laget. Då tappar Nylander pucken och kan bli farligt då. När Ballarstick sticker mot mål. Och det första skottet i perioden mot mål kommer faktiskt från Tjeckien. Ja, vi ska passa oss i spel för gömmat, eller 5-4 spel. För så fort tjeckerna får tag på pucken sticker de på konten. Ja, och Plekanec gjorde ju mål i numerärt underläge mot Finland. Ja, gjorde han. Mycket snyggt mål var det också. Ja, de är extremt kontringsbenägna det här tjeckiska laget. Tekning i den tjeckiska zonen hos Nilitska, men det är oerhört viktigt att vinna den tekning som uppstod efter Samuelssons skott. Ja, nu har man ett överläge 5-4 i 4 sekunder. Och sen finns det dessutom en vässelsnabb Erat på väg in från utvisningsbåset och kan gå på kontring direkt efter eventuellt vunnen tekning från tjeckerna. Och då valde Zetterberg ett bra alternativ, han tekade framåt. Bäckström och en passning av Zetterberg till Magnus Johansson. Då kommer Erat in då för utvisningsbåset, men han haltar lite grann och då är Bäckström före. Johansson lite klent i egen zon. Då måste naturligtvis Henrik Zetterberg dit och hjälpa till. Han har varit rent mästerlig i det defensiva jobbet, Henrik Zetterberg. Ja, det har han varit. Sverige spelar med ett otroligt självförtroende så att man ibland överdriver passningsspelet. Holmberg. Zetterberg stressar ner. Michalek åker och byter. Tjeckerna in med Plavac. Spelar med Bednars. Nu är det en coachning från tjeckernas sida. Stefan Bednars och Plavac inne tillsammans. Då ska vi se vad Bullish har tagit vägen om han gått in i första femman. Ett normalt coachdrag från den tjeckiske förbundskaptenen. Ja, han gjorde likadant både i semifinalen och kvartsfinalen faktiskt. Kenny Jönsson skott och Nilitska håller ingen retur. Nej, bra inledning här i Sverige. Försöker ta kommandot direkt och det är så man ska komma ihåg att i både semin och kvarten så låg faktiskt tjeckerna under med 1-0 i bägge de två matcherna och vände och vann. Här är det 2-0. Ja, känns otroligt skönt på det viset. Jonas Nordqvist mot Patrik Stefan. Då har vi skyttar uppe på blå linjen, men Nordqvist är fräck och går på egen tekning framåt. Ja, det är viktigt för en center att hela tiden förnya sig och inte alltid göra samma i tekningssituationer. Här väljer då Nordqvist att gå rakt fram. Och nu kan han ha möjligheten att dra den bakåt istället. Nordqvist är återigen i tekning. Den här gången mot Bullish.
Benny Jönsson in i trafiken framför Nilitska. Joel Lundqvist håller spelet bra där nere med Mårtenssons hjälp. Nordqvist, Lundqvist in framför den tjeckiske kassen och får Bullish jobba mot Nordqvist. Och kommer en tackling av Joel Lundqvist som fortsätter att vara den mest bestämde svensken i tacklingarna. Ja, absolut. Han håller i det hela tiden. Varje byte. Nu i utvisning. Vi kommer få ett powerplay för Tjeckien 2-22. Och den tyske domaren har hittat en interference. Och då ska Sveriges... är det Kenny Jönsson som får 2 minuter för att han stoppade den tjeckiske spelaren här? Ja, Kenny, han frågar domaren var någonstans var den utvisningen på banan. Då pekar domaren ner i ena hörnet. Och det är klart att Kenny han går lite bryskt fram med den bedömningsnivå som är nu så kan ni sätta sig. Han är inte riktigt överens med domaren. Visst känns det ändå som att domarnivån har höjts under andra halvan av turneringen? Ja, definitivt, Åke. Viborny, Erat, Gaberling och Michalek backar. Bra spelat av Mårtensson i nummer 1 underläge. Får hjälp av Magnus Johansson mot Viborny. Sundin trycker till Ballastik. Så slår till Sundin med klubban men ingen utvisning. Ballastik irriterad. Titta hur högt klubban går upp i ansiktet på Sundin. Domaren rycker lite grann i utvisningsarmen på tyske domaren. Powerplay fortsätter för Tjeckien. Viborny. Hocken. Ballastik står där inne framför Holmqvist. Men Sverige genom Tony Mårtensson ut. Ja, bra svensk spel. Man komprimerade då framför det svenska målet. Det blev väldigt tajt att komma in för tjeckerna. Drygt minuter kvar av utvisningen på Kenny Jönsson. Martin Erat. Ballastik. Tjeckerna fortsätter med det bästa de har. Holmqvist lämnar retur bak ut i banan. Michalek är där och försöker att snå sig i pucken. Men Fransén är före. Ballastik utbytt och istället Ballastik åker för att byta samtidigt som Zetterberg sätter farten. Har med sig Fransén. Och han försöker sig på en fint och då får han med sig också utvisningen. Han tvingar fram en tripping från Michalek. Ja, bra saker händer ute på banan när man hela tiden utmanar. Och i det här fallet så är det ju egentligen en mot en situation mellan Zeta och den här backen. Och han är tvungen att dra ner Zeta för han hinner inte med det. Zetterberg, vi väntar på lyftet målmässigt. Det började så bra. 2 mål tidigt i turneringen. Han kom från Detroit. Men har det gått lite i stå med målskyttet. Men när han håller på med det defensiva jobbet så är det 100% skickligt. Ja, han läser spelet på. Han gjorde mål i OS-finalen. Han kommer nog göra mål idag igen också. Spel 4-4. Sen väntar nummer 1 överläge på 3 kronor. I ungefär 1-10. Ingen utvisning när Nylander går omkull på klubban på Irgel. Lukas Krajcek, Martin Skåla. Plekanec stoppas av Micke Samuelsson. Ronny Sundin är före där. Ronny Sundin, Nylander. Tar det där klassiska extra varvet som Nylander ofta gör för att hitta den där passningen. Kronvall, i mål! Sverige 4-0-7. Niklas Kronvall på ett magiskt pass från Nylander. Ja, det 4-mot-4 spel gör ju också att det blir mer ute på banan. Han håller i den Nylander mästerligt och Kronvall han läser spelet så bra. Tar full fart på kanten, kommer och lyfter upp en backhand rakt upp i nättaket. Vilken passning och vilket agerande från Kronvall. Mycket, mycket snyggt. Och Sverige har fått 3-0 på tjeckerna redan efter 4-0-7 in i mittperioden av VM-finalen i Riga. Nilitska som ofta går ner precis på det sättet på isen. Han orkar inte hålla upp sin överkropp och då blir en så pass stor lucka upp till så att det är starkt för Kronvall att sätta den med en bäckan upp till. Niklas Kronvall som alltså har nu kommit igång även med målfabrikationen. Han hade tidigare 8 målgivande passningar men har han också under de 2 senaste matcherna skapat 2 mål. Stefan, nummer 1, underläge kommer för tjeckerna dessutom. Och då kommer kontringen. Aj, då tappar Sverige pucken. Men det var synd, det var en utmärkt kontringsmöjlighet med Kenny Jönsson som kom in från utvisningsbåset. Minuten kvar nu, i nummer 1 överläge för 3 kronor. Andreas Karlsson som hade båda målgivande passningarna i första perioden. Nej, Andreas.
chansar bak till backpositionen. Där var ingen hemma. Johansson, Sundin, Mattsson, Envall och Karlsson. Jesper Mattsson. Envall står där inne som han ska göra framför den tjeckiske målvakten. Magnus Johansson lägger in pucken och det är styrningsförsök återigen av Envall som är het. Ja, det är väldigt bra. Alltså när man får den här känslan att man är, att puckarna kommer till en, så då träffar man allt. Det här är ju Magnus som lyfter innan och Envall, han knackar ner den där, men den här gången var Nilitska med. 30 sekunder kvar i powerplay för 3 kronor. Så då skiftar lite folk. Zetterberg ska in och peka med Bäckström och Fransén. Magnus Johansson och Ronny Sundin. Zetterberg grever fram pucken till Johansson. Zetterberg ska bygga det svenska powerplay-spelet. Men Linka i vägen med en skridsko. Zetterberg! Och så är Zetterberg in i den tjeckiska målgården och det kommer en avlåsning förstås eftersom målburen dessutom är flyttad och då borde rimligtvis teckningen komma högre upp i banan. Vilket självförtroende Magnus Johansson har som åker rakt in i den tjeckiska zonen. Vågar hålla i pucken fast han har 3 man på kanterna eller runt omkring sig och lägga ut den på kanten till Zetterberg som så när får en riktigt bra målchans. Återstår 11 sekunder i det numerära överläget och mycket riktigt så ska teckningen äga rum i neutral zon. Plekanec och Tänkrat inne för att döda tid med Heida och Krajcek. Men Zetterberg först. Titta hur han vinner puckar, Jonas. Starkt jobbat. Håller också spelet kvar i den tjeckiska zonen. Bäckström, tjeckerna är fulltaligt. Fransén. Ställer Sverige upp som om det vore ett powerplay. Skott av Fransén, tätt över ribban. Det var bra lödd i det skottet. Ja, Fransén längtar efter sitt premiärmål. Ja, gör han. Han har inte gjort något så här långt in i turneringen. Skott, Johansson. Sverige skjuter på allt som rör sig. Ja, det känns som att spela med en högre växel än vad tjeckerna gör just nu. Det gäller att hålla den koncentrationen och den ambitionen. Kenny Jönsson. Johansson, Joel Lundqvist är före Tänkrat och han är dessutom starkare i närkampsspelet och pucken kommer in mot Nilitska som måste blockera i VM-finalen 6-18 in i andra perioden 3-0 Sverige. 3 Kronor som har en underbar stämning i laget. Vi har kul, säger de killarna. Ja, de betonar det hela tiden och det är nog så viktigt när man kommer i de här pressade situationerna. Och alla vill se ishockey-VM på plats. Det gäller att tro när man finns här på guld. Chlavac och Erat, Tjeckien alltså fulltaligt. Viborgin räknar med mycket speltid på dessa 3 klassspelare i Tjeckien. Sverige då med Nylander, Samuelsson och Jönsson. Erat, Viborgin får med sig Kavrele. Styrs undan av Kronvalls klubba. Chans i svensk spelvändning istället. Samuelsson. Håller i för att ja. Få det svenska bytet. Ja, precis. Svenskarna var trötta och det bytte. Därför blev det ingenting av den chansen. För det är mellanperioder. Det är lång väg hem från egen zon till egna båset. Långt byte för Klavac som spelar igen med Viborgny och Era. Honken Holmqvist återigen som extra försvarare försöker läsa spelet. Den här gången skickar han pucken rakt till Klavac. Det är Erat som har ett väldigt långt byte i det tjeckiska laget nu. Nordqvist mot Erat. Den tjeckiska spelaren får också hjälp och då kommer en utvisning och det känns lite onödigt när Per Holmberg blir utvisad 7-32. Inför ögonen av bland andra Jiří Paroubek, premiärministern i Tjeckien som inte lär vara munter efter 7-32 av VM-finalen i Riga. Det är nämligen 3-0 till Sverige. Dock powerplay för Tjeckien eftersom Per Holmberg är utvisad. Martin Skola, Linka, Krajcek med en utmärkt skytt uppe på blå linjen. Och Bednars som har fått speltid igen. Han hattar i coachningen av laget nu. Det är Bullish som ska stå framför den svenska kassen. Jönsson, Mårtensson styr bort skottmöjligheten för Skåla. Skott istället från Linka. Bednars.
Bra passningsspel från tjeckerna här. Viktigt att vi håller ihop boxen. Ett skott som täcks undan av Ronny Sundin. Bra. Då sticker både Jönsson och Sundin när det blir möjlighet tack vare Tony Mårtenssons jobb att byta. Linka. Ner mot Bullish. Zetterberg. Ja, titta, han går före Bullish in i närkampen trots att han egentligen är efter. Ja, det är, han utnyttjar den starka skridskåkningen han har och vågar gå in först i närkampen. Gaberle håller i för att han vill ha ett tjeckiskt byte istället. Då ska de in igen. De matchas kopiöst nu. Viborny och Havlat. Klavars och dessutom Erat. Viborny. Här håller svenskarna ihop, laget väldigt bra vid blå linjen. Ballastik och Viborny. Fransén jobbar bort Viborny och Johansson kan lägga om spelet hos Zetterberg men väljer att hålla i och få tiden att rinna iväg istället och dessutom få med sig möjligheten att byta folk. Ja, noggranna nu. 20 sekunder kvar att döda här i spelet nummer ett under underläget. Erat, Ballastik, Gabrle, Michailek, kända namn i tjeckisk powerplay. Återigen täcks ett tjeckiskt skott undan, den här gången Mårtensson i vägen för Gabrle. Erat, men Jönsson emellan. Jonas Nordqvist kan skicka pucken upp där. För det fanns en möjlighet att Per Holmberg kunde gå på kontring från utvisningsbåset. Det gäller inte andas ut där, utan på gång ett bra fungerande 5-mot-5-spel igen. Ja, vi ser redan med väldigt små marginaler nu. Kenny Jönsson hade handskarna högt upp på Erats huvud. I närheten av domaren dessutom. Små marginaler. I halva finalen spelade Riga 3-0. 3-0 till Tre Kronor. Ja, hela det svenska laget har bytt nu. Vi har bara fräscha spelare inne. Men frågan hur länge de tjeckiska stjärnorna kan orka matchas på det här sättet. Erat, Viborny och Klavac. Erat är kvar inne på isen, Jonas. Ja, han har varit inne länge nu. Och den här, han matchar nästan sönder den här femman, men det gör inte mig någonting. Krajcek, Klavac. Åker Erat och byter, men Viborny är kvar. Samuelsson. Samuelsson. Och kan fart han har Samuelsson när han kommer in i anfallszon. Och dessutom har han tyngden med sig. Otroligt fart och tyngd. Bednars jagas av Samuelsson. Bra gjort av Bednars. Ja, bra jobb av Nylander. Kommer kontringsmöjlighet, men titta hur enkelt han kliver fram. Magnus Johansson och lägger pucken till Nylander. Jesper Mattsson skjuter. Ilitska räddar. Mattsson har på sig Bednars. Får hjälp också av Nylander som går in där i sargduellen och kommer ut levande med pucken. Jesper Mattsson och de tjeckiska spelarna går inte på förrän Nylander lägger upp via Stefan. Och Sverige tar ett byte. Tänk, de tjeckiska backarna gick inte på. Nej, de har ju stor respekt för svenskarna, men samtidigt spelar de på det sättet också att först och främst har en box inne runt det egna målet. Och de backarna som var inne i det här läget var Richter och Skåla. De var inne på båda de första svenska målen. Magnus spelar med sånt självförtroende, Magnus Johansson. Andreas Karlsson. Och lite retur från Nilitska. Fransén hugger men undan med pucken. Fransén jobbar hårt på Linka. Som har stora problem att komma ut ur egen zon. Hubacek, Linka. Hubacek. Ballastik. Jobbar bra med Hubacek, men desto bättre jobbar också Sveriges Niklas Kronvall. Ja, vi spelar med sån aggressivitet så tjeckerna blir väldigt stressade. Bäckström. Han skulle ha skjutit själv, Bäckström. Ja, vi får inte bli för plottiga. Framförallt inte när vi kommer innanför Alfans blå. Tänk rätt. Bara snällt ner till Niklas Bäckström. Irgel jobbar mot Timander. Och länge sedan vi såg Irgel. Och Plekanec inne för tjeckerna. Plekanec.
Jag skulle ha ett avbrott i spelet nu så vi får börja om med en teckning. Det ser lite grann rörigt ut just nu. Fransén vill gärna ha den teckningen nere hos Nilitska. Men framförallt vill han ha ett byte. Lundqvist fortsätter att bara bomba i tacklingar på tjeckerna. Ja, det är otroligt viktigt att hela tiden sända de signalerna till tjeckerna att det här kommer bli en lång kväll. Det är andra tacklingen här bytet bara. Nilitska lägger bara bort till området kring Joel Lundqvist. Och då försvann Lukas Krajcek från närkampen med Joel Lundqvist som nu åker ut och byter. Spelar återigen Viborni, Erat och Klavac. Jörgen Jönsson, vilken räddning och vilket skott av Nilitska. 13:58, 3-0 till Sverige. 6-0-2, varav mittperioden, VM-final, Sverige-Tjeckien, hör nu, 3-0. Och Sverige har Micke Samuelsson inne för att teka mot David Viborni. Oj, klubban går sönder för Samuelsson. Jag tror det är tredje klubban som går sönder nu för Samuelsson under VM. Om inte fler, han skjuter sönder en mängd klubbor. Erat. Bra spelat bort mot Martin Skåla. Då är Bullish in och spelar. Då gör han den här matchningen igen då. Med Bullish tillsammans med Erat och Viborni. Ja, han spelar Viborni väldigt mycket och det är ju en lite mindre spelare som gärna vill ha pucken mycket. Sliter hårt både i boxplay och powerplay. Men det känns som att han inte har så många kort att gambla med. Ja, han har ju inte det utan det är en ganska tunn lek. Det är Janis Bullish som spelar i Montreal men som inte är sugen på att åka tillbaka dit. För han vill vara offensiv forward i första eller andra femma. Men jag tror att han får det kontraktet. För på 16 VM eller OS-matcher så har Jan Bullish inte lyckats med en enda poäng. Nej, han får nog skäpa sig lite grann men inte idag helst. Ja, det är lite fliser på isen efter Samuelssons klubba som är inne och ta bort de fliserna i den svenska anfallszonen. Så fort det blir ett litet avbrott så känns det oroligt när du börjar prata om fliser. Ja, vi hade ju problem i inledningen av turneringen, men det var framförallt i den andra arenan. Håkan. Jag vill bara visa er en Zeta-specialare. Här väntar han bara på att backen ska flytta klubban. Precis där som Zeta har förutsättarna ska göra det. Då har han två val. Dra sig inåt, skjuta på insidan. Men framförallt utnyttja just glipan mellan skridsko och klubba. En Zeta-specialare med skott eller utvisning som det var i det här fallet. Vågen rullar i Riga. Med 5,5 minut kvar av mittperioden. Ja, nu är det VM-stämning. Och det är en Valmats och Karlsson inne som blockerar mittzonen för den där långa tjeckiska passningen. Och Sverige väljer hela tiden den enkla möjligheten att komma ut ur egen zon. Ja, man är samlade hem hela tiden. Bara man inte tappar tempo i skridskoåkning. Vi måste ha en bra balans mellan när vi åker mycket skridsko och när vi tar hem alla fem i mittzon. Det är Kaberlén, Stefan. Skott, men då är det dessutom blåst för en fasthållning 15-06. I Riga. Vi påminner om att det är fyra obligatoriska reklamavbrott, så kallade power breaks. Ett alla transatlantiskt maner och ni missar absolut ingenting. Ingen hockey pågår under dessa avbrott. 15:09 på klockan. Ut med Patrik Stefan. Sverige spelar alltså i nummer 1 överläge. Med Henrik Zetterberg mot Krajcek. Zetterberg får hjälp av den unge Bäckström. Och de har hjälpt varandra bra under turneringen. Bra. Sundin! Och Fransens skott. Och ganska långt utanför. Etablerar ett tryck här nu. Bra, hittar jag positioner. Och ställer Sverige upp med Niklas Bäckström. Zetterberg uppe på blå linje plötsligt. Och det kommer det här skottstyrningsförsöket vi har sett tidigare från Johansson via klubban på Sundin. Ja, var lite för löst för att Ronny skulle få någon riktig fart på den vidare efter styrningen. Sverige håller på med ett byte. Samuelsson in framför Nilitska. Fransén kvar inne på isen. De svenska spelarna står samtliga uppe på
i båsen för att bevaka vad som nu pågår i numerärt överläge. Johan Fransén, upp här, skott Johansson. Styrning från Sundin går upp på läktaren. Jag önskar att Fransén är den som är framför den tjeckiska målvakten och att Zetterberg är den som sköter spelet. Jag tror att Mats Näslund faktiskt håller med mig. Näslund vinnare av OS, VM och SM-guld, men inte under samma säsong. Vi har Jörgen Jönsson möjligheten att bli unik med i kväll. Ja, fantastiskt. Vilken säsong i så fall. Och Jörgen vinner också teckningen. Över till brorsan Kenny. Nylander. Joel Lundqvist in där tillsammans med Jörgen Jönsson som kommer skottstyrning och så ligger pucken fri och Niliska räddar skottet från Micke Samuelsson. Oj, en utvisning igen. Nu kommer det att få 5-3 spel. Och då är väl bara ge pucken tillbaka till Tjecker. Just det igen. 16-41. 5-3 spel i 25 sekunder. Och då är det väldigt noggrant här att konstatera, blöder Micke Samuelsson eller inte? Här står en kille som gärna hade velat vara med i kavaj, Mika Handulan. Nej, han blöder inte. Ser ut som ett tag upp mot ögat, eller hur gör det? Det är Plekanek i alla fall som åker ut. Och det är en boxplay-specialist, Jonas, som försvinner för tjeckerna. Ja, det är det. Nej, nu har vi ett bra läge här. 25 sekunder, 5-3. Viktigt att man inte förgivrar sig, utan man har som mål att skapa 2-3 riktigt bra chanser i det här 5-3-läget. Samuelsson kvar inne på isen, tack för det. Kenny Jönsson dessutom. Vi ska ha Jörgensson pekare, Nylander är där. Och denna atom framför Nilitska, Joel Lundqvist. Ja, bra att ta teckningen. Nej. Och det är så nära att vi bara nu får ett friläge. Vi har varnat för det, de är skarpa i numerära underlägen, tjeckerna. Ja, bra puckhållare, Nylander. Nylander får då lite lugn och ro att bygga det svenska powerplay-spelet. Och in till Jörgen Jönsson, 4-0. Det smäller igen i powerplay i spel 5-3. 17-01, 4-0 för Tre Kronor i VM-finalen mot tjeckerna. Jag måste berömma Micke Nylander som får tag i pucken i mittzon. Spelar upp han nu till backen, får igen han. Och åker helt sonika fram och letar efter Jörgen Jönssons klubba som står och bara väntar. Och ja, härligt, 4-0. Den där killen är glödhet. Ja, tänk, vi visste inte om han skulle spela VM trots, tack vare den knäskada han hade. Ja, det fanns till och med sådana som förstår sig på hockey som tyckte att han skulle åka hem för att han hade den här skadan. Ja, nu har han gjort 3 VM-mål. Och det kan man säga att guldet ska glimma där det hör himma. Det låter som hemlandstonen. Sverige har makalösa 4-0 på tjeckerna som är dokumenterat svåra att hantera defensivt. Och det återstår 1.30 drygt i numerärt överläge för Tre Kronor eftersom målet kommer 5 sekunder kvar av utvisningen på den första checken. Ja, med bra koncentration här så har vi kunnat skapa ett par rejäla chanser. Holmberg. Andreas Karlsson. Får hjälp av Krajicek att hitta tillbaks till Mattsson. Ja, Jesper Mattsson är så lugn i numerära överlägen. Fintar lite grann med klubbteknik. De tjeckiska backarna på lugn och ro och system i det svenska powerplay-spelet. Nummer 11, Jesper Mattsson. Holmberg. Mattsson i favoritposition. Nu kan det komma skott. Han har bra skott. Och skjuter och stannar på Jan Heida, den stora tjeckiska backen. Mattsson. En ball. Klubba från Mattsson, en av de tjeckiska spelarna på Jan Heida. Men ingen utvisning. Jesper Mattsson. 30 sekunder kvar i numerärt överlägg. Jesper Mattsson skjuter i nipa. Framför den tjeckiska målvakten. Tyvärr. Men det återstår 27 sekunder. Här har vi Heida som fick klubban av Mattsson i den här duellen, va? I ansiktet. Ja. Lite senare kommer den klubban upp i ansiktstrakten. Det var svårt för domaren som var väldigt skjuta många spelare att se den sekvensen. 27 sekunder kvar av utvisningen.
Ronny Sundin kliver fram från sin egen backposition. Återigen ett av flera tillfällen under turneringen när Ronny har klivit fram och stoppat en motståndares möjlighet att vända spelet. Ja, det tyder på mod och självförtroende. Zetterberg, Fransén, Bäckström. Tacklas så tufft av Glavac i ryggen, ingen åtgärd. Tjeckien återigen fulltaligt in med Plekanec. Glavac. Touch på Magnus Johanssons klubba och vi ska ha en tekning mot Honken. Ja, svenskarna som spelar med en bra skridskoåkning och har det absolut bästa anfallsspelet i hela VM-turneringen av alla lag. Där man har precisa, hårda, fina passningar och att man har också speldirigenter som Nylander, Jörgen Jönsson, Zetterberg, Bäckström. Fortsätt du? Ja. En period kvar. Nylander ska teka mot den femfaldige världsmästaren David Viborni. Nylander som har en guldpatron i bältet. Sverige ställer omedelbart upp. Det är bara Nylander som åker ner för att stressa. Titta, Nylander åker faktiskt i fatt. Martin Richter. Och så åker han om kulling, en åtgärd. Det var förstärkt Nylander. Effekten av klubban från Tjeckien. Bullish. Holberg. Jönsson. Och Martin Skåla. Erat. Viborni. Bra räddning igen av Honke som kommer ner perfekt med sitt ena benskydd och täcker längs isen. Ja, håll in nu. Spela säkert här sista 20. Erat checkar så hårt han ramlar och till och med tappar hjälmen. Han ska checka i kapp Andreas Karlsson. Bra puckkontroll av svenskarna. Sverige bara fördriver tiden ner i den tjeckiska zonen och Sverige kommer att gå till pausvila. Efter två spelade perioder i Riga så har Sverige ett mäktigt övertag. 4-0 i finalen mot tjeckerna. Jag tycker att Tre Kronor blåser tjeckerna av banan, men vi ger dem inte en chans. Tjeckerna har bara mäktat med 4 skott in här. Och Zetterberg ska börja det som studion kallar för defilering, men jag vill påminna alla om hur Sverige kom tillbaka från 1-5 mot Finland en gång för inte så länge sedan och vann med 6-5. Ja, bryt ner det här nu och gör fem första minuterna nu riktigt, riktigt bra. Bäckström spelar tillsammans med Fransén och Zetterberg. Sundin och Johansson i backar som vanligt. Och det ska bli oerhört intressant att se hur tjeckerna väljer att matcha sitt lag. En förändring definitivt är att Linka går in och spelar tillsammans med Irgel och Viborni. Men Viborni åkte ut efter att han har tekat och släppt in Stefan istället. Nu följer vi matchningen också från den tjeckiske coachen. Ja, det är intressant att se. De måste ut och tokköra, som Bengan sa. En handpassning efter 54 sekunder. Ja, det är viktigt här nu med för båda coacherna att man har kontroll på läget. Att man verkligen inte kommer in i omklädningsrummet efter 60 minuter. Och inte fått ut allt det som finns i laget. Tjeckerna som Ronny Sundin som har varit med och förlorat 3 VM-finaler. 97, 2003, 2004. Alla mot Kanada. Ja, idag hoppas vi på att han är vinnare. Jag tänker att Patrik Stefan och Bednars, Heida och Krajicek. Tänker att. Och Holmqvist släpper ingen retur. Ja, det är bra Honken hålla i den där. Jag är lite rädd när jag ser svenskarna backa hem alldeles för tidigt. Vi får inte göra det felet som finnarna gjorde. Att man inte åker skridsko och är aggressiva i till den utsträckning som behövs. Sverige då med Jesper Mattsson, Andreas Karlsson och Envall. Erat som är nu inne tillsammans med Plekanec och Bullish. Ja, det är helt nya kedjeformationer för Tjeckien i tredje perioden. Karlsson, Holberg, Timander. Jag gillar när jag ser det här att man verkligen koncentrerar sig på att hålla pucken inom laget. Martin Skåla. Så
som vann Stanley Cup 2001 tillsammans med Peter Forsberg. Men som har varit inne på två av baklängesmålen i matchen. Han gör det, Sverige det bra. Puckkontroll och sen tillbaka till försvarställning. Och så lägger man den djupt och så får tjeckerna börja om igen. Ställer Sverige upp. Försöker att neutralisera mittzonen. Ballarstick mot Johansson. Sundin hjälper till. Hubacek mot Mårtensson. Sundin. Och det kommer en icing-puck från Sverige. Ja, ingen idé att chansa i det läget. Det hade börjat spelas för mycket runt sargerna. Till sist så får man då pucken och då lägger man ut den rejält. Sverige som har Viborni skakat. Viborni som har varit med om hela den här framgångsperioden sedan 1996 för tjeckisk ishockey. 5 guldmedaljer och han är bäst i Tjeckien på det tillsammans med František Gabrne. Zetterberg mot Viborni. Sundin får lite problem med Linka. Bäckström, Johansson, Zetterberg. För en gång skulle lite problem tillfälligtvis för Zetterberg. Titta på vilken vilja han har, den här killen. Han blir av med pucken 2 gånger men kämpar ändå. Det är viktigt att de här ledande spelarna verkligen visar den arbetsmoralen. Sverige byter spelare. Johansson, Fransén, rakt till Nilitska som släpper ut pucken till Bäckström som så när gör 5-0. Han är fräck, Bäckström, och åker in och slår till mot den tjeckiske målvakten. Det kommer dock bli en utvisning på en svensk spelare. Jag tror att det är Nylander som kommer att få 2 minuter. Efter 3-17, högklubba dömd, 4-0 till Sverige. Nästa vecka, ska ni veta, är en premiär vecka för många nya serier på TV3. Redan ikväll är det premiär för Tre Kronor med ett VM-guld på 2000-talet, kanske på väg in. 4-0, 17 minuter är knappt kvar för ett sargat Tjeckien som inte har skapat en målchans, riktigt het sådan i matchen. Nej, det har varit väldigt tunnsått med den varan och så får det gärna förbli. Man har bara 71 skott här i tredje perioden så är det långt. Skåla tänker att, men Jönsson är före. Kenny Jönsson tar sig loss från bevakningen, skapar då en spelvändning. I numerärt underläge när Nylander sitter utvisad. Allt Kenny gör ser så enkelt ut. Här har tjeckerna chansen. I numerärt överläge, det känns nästan som att de måste börja hitta en lucka på Holmqvist snart. Nej, det tycker jag inte. Michalek och Bednarz. Holmberg tacklar Bednarz. Och då ställer till slut Stefan upp Martin Skåla. Andra femman i numerärt överläge, alltså inne för tjeckerna. Sverige då med Zetterberg som vanligt inne för att döda tid. Han har gjort mycket sådant jobb under VM-turneringen. Bednarz kan inte skjuta. Täckande svenskar i vägen. Skåla skjuter rakt på Fransén. Och Sverige kommer genom Zetterberg i spelvändning av Fransén med sig. Han tar det lugnt, han tar det lugnt. Och Fransén täcker upp när Zetterberg ramlar. Oj, vilket självförtroende vi spelar. Och så sticker Fransén och skjuter högt upp på Nilitska. Det gjorde ont det. Det tog lite illa högt upp mot axelfästet. Då kommer kompetensen in i numerärt överläge för tjeckerna. Det betyder i det här fallet Gullish och Erat och Plekanec. Är iväg med pucken nu. Precis så gör de. Ronny Sundin. Nordqvist och Jörgen Jönsson ska försvara i numerärt underläge. Och han är väldigt effektiv i boxplay. Jörgen Jönsson 5-22, 4-0 till Sverige. Ja, Jörgen visste inte det. Normalt sett så förvarnar man lite grann att man ska bli fulltaligt. Men det hände inte det här skedet. Jörgen hade annars en bra kontaktmöjlighet på Nylander. Det sägs att han inte är van. Abdancik, den tjeckiska coachen, vid det svenska styrspelet. Nej, hörde vi ju här i pausen att han inte... Och att tjeckerna också tycker att man har väldiga problem med det effektiva försvarsspel som Sverige spelar. Som alltså nollade USA i kvartsfinalen.
och tog Sverige förbi det svåra hindret Kanada. Och så här långt också nollat Tjeckien. Med 15 minuter knappt kvar av VM-finalen i Riga. Tjeckien som aldrig förlorat en VM-final faktiskt. Sen det här systemet infördes 1992 har de vunnit 5 mäktiga guld. Kenny Jönsson, Sverige fulltaligt. Andreas Karlsson puckar på läktaren. Ja, mer avbrott i den här tredje perioden än vad det var i den andra. Spelet flyter inte på lika bra. Det är lika bra för Sverige att man har kontroll på läget. Man får in färska spelare hela tiden och man kan hålla ihop laget. Och ta det steg för steg. Vad ser du nu? Jag ser besvikna miner. Jag ser ingen direkt strid i den blicken. Andreas Karlsson. En vall. Scott Mattsson. Linka inne nu den här gången med Irgel. Som är den sista inkallade i det tjeckiska laget. Han som alltså skapade möjligheten för tjeckerna genom sitt fantastiska 4-3 mål mot Ryssland på övertid. Irgel fångas in av 4 svenska spelare. Och så puck ut i det svenska båset. Ja, så lite farligt där ute. Magnus Johansson då som spelade rakt till svenska som höll på att byta. Men han la den rakt ut i båset. Fick tag i en avblåsning. Vad är viktigt nu? Ja, det viktiga är att man är koncentrerad hela tiden. Att inte man börjar släppa iväg tankarna allt för långt fram. Utan ta bara det här bytet, sen sätter vi oss och vilar. Och sen nästa byte. Nylander inne för att teka med Jörgen Jönsson. Förlorad tekning ger skott, men det är frisikt för Holmqvist. Sverige tar inga chanser nu alls, utan bara kontrollerar och spelar bort tiden. Michalek. Johansson. Det blir lite kollision då när Nylander tar samma båge, fast omvänt mot Johansson. Ja, vi får inte sluta åka skridskor. De icke-puckförande spelarna måste röra sig över hela banan. Så att vi har möjligheter för puckförarna att hitta passningar, som i det här fallet. Nylander. Joel Lundqvist. Lundqvist in. Backhand, hög backhand på Nilitska. Han är otrolig Nylander med sina passningar. Han tar aldrig den förväntade raka vägen utan alltid någon märklig böj. Och sen en passning som överraskar. Också förmågan att hela tiden växla tempo. Vi får nog dra ner det till att sätta högsta hastighet. Och Martin Erat får med sig Plekanec framför mål. Det där är bättre spelat. Jan Heida kan skjuta rakt på Tony Mårtensson. Kronvall. Joel Lundqvist byter i 3 kronor. Bra jobb av den här kedjan. Rör sig mycket. Använder kroppen. Heida. Bullish. Timander, inga problem med skottet för Johan Holmqvist. Ja, det är bra att han får lite långskott då så han hålls igång och känner att den är inne i matchen. Johan Fransén, Zetterberg mot Skåla. Richter, Balashti. Återigen måste Skåla vända om. Och när en svensk slutar checka kommer nästa fram. Det går som ett klocka, ett urverk på något sätt, det här spelet i mittzonen som Sverige praktiserar med som framgång. 8-32, Sverige leder 4-0. Finalfest i Riga, det är 8.30 drygt på klockan. Ja, tredje perioden Sverige har 4-0, men det är tjeckerna med Linka för tillfället i puckego. Bäckström. Zetterberg, återigen taktiskt spelat av 3 kronor som vill fördriva tiden ner i den tjeckiska zonen. Ja, man vill gärna hålla dem så långt ifrån den egna zonen som möjligt givetvis. Viborni. Irgel. Fransén jobbar återigen effektivt i defensivt jobb. Precis som man alltid gör i NHL i Detroit Red Wings tillsammans med Chris Maltby. Ja, han är duktig på det och tar det ansvaret även här i 3 kronor. Viborni mot Nylander.
Men Viborni känns ensam och övergiven i finalen så här långt mot Tre Kronor. Ja, det finns ju vilja i det tjeckiska laget, men Sverige är övermäktiga. Vi pratade om trötthet på grund av en sen semifinal för Tre Kronor. Det har inte känts så precis tvärtom istället. Nej, man har ju möjlighet att kontrollera matchen med den ledning man har tagit. Jörgen Jönsson. Kenny Jönsson. Kronvall, Nordqvist. Åh, vad bra hemjobbar Mortensson. Joel Lundqvist lägger bara ner. 10 minuter kvar av finalen. I Riga, Sverige upp 4-0. Lundqvist och Mortensson är de inne. De fullföljer tacklingar och sätter ner spelet i den tjeckiska zonen. Tänkrat måste vända om igen. Tjeckerna kommer ingenstans, har inget svar på gåtan kring det svenska styrspelet. Nej, de har inte de nycklarna att dyka upp det här försvarslåset. Inte för kvällen i alla fall. Ett gammalt, beprövat, klassiskt svenskt spel som var försvunnet under några år, men är tillbaka igen. Erat mot Holmberg, Martin Erat. Erat vill in och vara rättvänd mot det svenska målet, men då är han långt upp istället. Skottstyrningsförsök i alla fall av Bullish. Bra jobbat till Mander. Då kommer Zetterberg förstås loss med pucken. Måste vi våga anfalla lite också, så vi får lite tryck ner i den tjeckiska zonen, inte bara försvara oss. Icing puck, 11-11, 4-0. 11-11. Och tjeckerna kämpar nästan desperat för att få hål på Johan Holmqvist. SM är på väg att göra vad Tommy Salo gjorde 1998, men två gånger om mot Finland. I Zürich. Samuelsson. Svår att få stopp på för de tjeckiska backarna. Han fått upp trycket i skridskåkningen. Balasztyk. Hubacek, Balasztyk, Balasztyk och i plocken på Honken. Skönt för Honken att göra den där räddningen. Ja, då reser sig svenskarna i Riga Arena för att hylla Honken. Ja, det gjorde de och det gör de all rätt. Och jag tycker det är bra av Honken att få göra den här räddningen. Givetvis har han haft en väldigt svår match på så vis att han inte haft något skott. Men då gäller det som målvakt att hela tiden koncentrera sig, vara med i spelet så att man har pulsen uppe. Och det har han ju tydligen. Balasztyk som har varit en stark pjäs framförallt i numerära överlägen för Tjeckien under den här turneringen. Det är viktigt här för Sverige den här perioden nu fram till 15 minuter ungefär att man inte ger tjeckerna någonting att bygga resten av matchen på. Utan håll dem iväg från våran zon. Svensk mästare med Brynäs 1999, AHL-mästare 2003 och dessutom valt till slutspelet bästa målvakt för Houston Arrows. Är han på väg nu att ta Sverige till 8:e guldet? Mycket tyder på det och skulle ju vara otroligt skönt om man kunde hålla rent. Fram till de magiska 15 minuterna av den tredje perioden. Då har de en Irgel inne, Birborne. Återigen en annorlunda matchning. Nu kör han verkligen runt på det enda han har egentligen. Han väljer att spela max på klassspelarna. Krajcek. Heida, Jan Heida. Men det är svenska klubbor emellan. Ja, nu är det viktigt. Nu får vi en ny tek i egen zon. Även om den är en bit ut. Men den tekningen ska vi ta nu. Så att vi får kontrollera pucken. Så att inte tjeckerna får skapa tryck på oss. Fortfarande 8 minuter för Viborni. Att göra någonting vettigt av den här matchen. Linka. Karlsson vinner tekningen precis som du bestämde. Kenny Jönsson. Karlsson kan man lita på. Var är han ifrån? Leksand. Karlsson. Får hjälp av Kenny Jönsson. Som ofta under hela VM-finalen har tagit klivet upp från blå linje för att förstärka pressen på de tjeckiska backarna. Mattsson. Och Sverige liksom hela tiden med flera spelare på rätt sida om motståndarna. Ja, Sverige spelar som en degklump hela tiden. Liksom de håller ihop och håller ihop både i offensiven och defensiven. Holmberg
Touch Mortensson till Joel Lundqvist. Stefan emellan. Men Timander står där och vaktar vid blå linje. Lundqvist. Så touch på en tjeckisk klubb upp på läktaren 13-11. Ja, mycket hopslag nu och spelavbrott. Men samtidigt ett bra byte återigen av den här kedjan. Vi har unnat för att göra ett mål framåt också. För de har lagt ner ett oerhört jobb i spelet utan puck. Vad kan han egentligen göra, den tjeckiske coachen? Ja, han har försökt det mesta och han har inte de verktygen i verktygslådan så att han ska kunna matcha det här laget mycket bättre än man gör. Bäckström, Fransén, Nilicka. Martin Skola in i höger, de svenska spelare. Får liksom ingen kontakt med någon annan tjeckisk spelare och då blir det bara att åka omkring och jaga. Bednars tacklar Sundin. Bäckström. Tänker att vill skjuta, kommer också åt till en skottposition men trycks undan av Zetterberg som kastar sig ner och då kan inte tänker att skjuta från den positionen. 13-53. Tyckte vi stirrade lite väl mycket på puck här, vi blev lite desorienterade i egen zon. Så det var skönt när Honke fick lägga sin stora plock och blockera. Kronvall in på isen tillsammans med Kenny Jönsson. Kronvall har gett ett mäktigt avtryck, Jonas, på hela VM-turneringen. Ja, det har han verkligen gjort också, utsett till i All-Star Team. Återigen för andra turneringen i rad. Men här tappar man lite bevakning på Jan Bulli som får en utmärkt möjlighet att i sin 17:e match i rad utan poäng göra poäng mot en motståndare. Spelar Jörgen ner till Honken. Eller håller han vaken? Han var vaken. Ja, han var ju det. Kenny Jönsson. Jörgen. Här kommer passningen då till Nylander. Ah, vad synd. Bullish. Och Jörgen jobbar hem för tjänstfullt. Han åker i kapp med Bullish helt enkelt och bara tar pucken av honom. Ja, det är otroligt. Han har ju sått spelsinne också, Jörgen. Han tar alltid kortast vägen och hinner med hem fast han är med i anfallen. Per Holmberg väntar in. De tjeckiska spelarna vet inte riktigt hur de ska hantera detta. Och det blir ingen icing heller. Karlsson, Scott Mattsson, räddning Nilicka. Holmberg matar ner igen. De farliga chanserna kommer från Tre Kronor. Mattsson, Karlsson. Och tjeckerna kommer inte ut ur zonen. Och strax, mina damer och herrar, är det bara 4,5 minut kvar av VM-finalen i Riga. Hopp! Honke tappar pucken. För första gången en farlighet och det är typiskt på något sätt. Det sker ett misstag av en svensk spelare. Ja, man löste det på ett bra sätt ändå tycker jag. Fortsätter att studsa Sveriges väg. Magnus Johansson får lite extra tid när Ballarstig tvekar att attackera. Sverige istället då. Jonas Nordqvist, Joel Lundqvist. Richter. Ser att det är Joel Lundqvist som kommer och spelar han bara nästan i desperation pucken vidare. Ja, bra jobb Joel också att undvika att tackla det här så att han tar någon onödig utvisning. Magnus Johansson. Tappar pucken till Irgel. Ronny Sundin stannar framför målet och då finns det ingen tjeckisk spelare där. Ställer spelvänden är Joel Lundqvist. Tony Mortensson. Här kommer Zetterberg. Zetterberg kan skjuta. Och pucken ligger fri efter en väldigt fin räddning av Nilicka. Bra svensk passning spelar återigen. Samtidigt fick Link en riktig smäll och åker ut för att byta. Strax bara 3 minuter kvar, Jonas, av VM-finalen. Ja, svenskarna har ju full grepp om det här matchen. Man gör precis det man behöver här i tredje perioden.
Och hoppas att man kan hålla den stilen hela vägen in i mål nu. Ja, kanske spelvändning i alla fall, chans för till en sådan genom Zetterberg. Sverige byter direkt, backar in med Holmberg till Mander. Fransén, Bäckström. Fransén jobbar med pucken, kan han få loss den också. Han sliter som en hund där nere. Ja, det är starkt jobbat. Krajcek, Michalek. Ja, de svenska spelarna är fantastiska. Vilken arbetsmål, vilken stolthet de visar för laget och för Tre Kronor. Michalek. Bullish ensam mot fyra stycken svenskar. Tjeckerna kommer helt enkelt inte in i den svenska zonen utan måste hela tiden chansspela. Jörgen Jönsson lägger bara ner. Tiden ska rinna iväg. Strax 2 minuter kvar av finalen. Ja, och Sverige spelar runt på alla spelarna. Björn Melin var in och körde här också. Jörgen Jönsson. Titta, det är disciplin som gäller. Ja, det är lagspelare som allra bäst. Sverige kommer att bli världsmästare 2006 i Riga. Vi har fått vänta 8 långa år på den här världsmästartiteln, men oj som vi gör det. Vilken dominans. Och Holmqvist får vinna och spela i VM-finalen också. Han som har varit sjunde back under de senaste matcherna men som började turneringen som ordinarie är Andreas Holmqvist, nummer 25 på ryggtavlan, spelare i VM-finalen. Ja, vi har snackat mycket om det svenska försvarsspelet. Vi måste hylla det anfallsspel som han har presterat i den här VM-turneringen. Överlägset bäst av alla länderna i hela VM. Tony Mårtensson. Nordqvist kommer med hastighet. Minuten kvar nu. Det gäller att hjälpa Johan Holmqvist att hålla nollan. Ja, gör det och kanske till. Skapa en femte fullträff. Mårtensson åker, men Nordqvist skjuter själv. Joel Lundqvist, Nordqvist. Nordqvist vill jättegärna spela fram Kenny Jönsson till möjligheten att göra mål. Ja, de njuter nu, de svenska killarna. De tjeckiska spelarna har naturligtvis gett upp. De sitter mer bedövat i avbytarbåset medan svenska kronorna nu ställer sig upp. Kramar om varandra. Och nu är de svenska coacherna framme och gratulerar varandra till en VM-final genomförd av märket Utmärkt. Okej, jag ryser. Sverige på väg mot guldet. Och Bengt-Åke Gustafsson, han blir den femte coachen genom tiderna som har vunnit VM-guld. Först som spelare och sen också som förbundskapten. Jag undrar alla i den svenska ledarstaben där och hela svenska hockeyrörelsen. Det är en underbar stund. Notera tiden, den rinner ut. Sverige har vunnit VM-guld. Så ska det se ut. Underbart. 4-0 på tjeckerna som aldrig någonsin tidigare har förlorat en VM-final. Men du vet om hur det känns. Sverige har vunnit med 4-0, Jonas. Ja, man var i stort sett bäst i varenda minut, i varenda byte av den här finalen. Så när som inledningen exakt. Jag tycker man blåser fullständigt ut tjeckerna som inte hade någonting att svara med. Titta på denna glädje. Ja, det är underbart. Tack för Bengt-Åke, en riktig kämpe som hockeyspelare och tagit stort ansvar att få sig landslaget här som ledare. Och dessutom är Sverige historiskt genom att bli den första nationen någonsin att vinna VM och OS under en och samma säsong. Ja, med den ranking som är med olika poängsystem och allting så är man rankad etta i världen. En fantastiskt, fantastiskt. För 8:e gången världsmästare är Mattias Johansson i kavaj. Han inledde turneringen. Nu finns han i avbytarbåset till sammans med de andra och det är en helt fantastisk glädje. Det är det och det här är ett minne för de här killarna för resten av livet. Det är någonting man aldrig glömmer. Och varje gång man går in och tittar på den lilla plåtbiten i guld så kommer man ihåg minnena från de här killarna. Den är så mycket mer värd, ett symbol för någonting som man har presterat tillsammans för sitt land och för Tre Kronor. Ja, det är 11 av spelarna som har varit med och förlorat VM-finaler. Bara Jörgen Jönsson 98 och Nylander 92 har varit med och vunnit tidigare. Ja, vi får många nya svenska världsmästare.